Nu är det äntligen julafton. God jul allihopa. Och vi har ju våran kalender här. Så nu ska vi öppna den sista luckan. Nummer 24. Det är ju lite spännande liksom. Det har ju varit väldigt många olika presenter genom de här dagarna. 24 stycken. Och 24 är ju då längst ner såklart. Längst ner. Man har ju kikat lite på den här innan. Vill jag öppna. Oh. Det här är ett lätt paket. Ja, man undrar ju vad det kan vara. Nummer 24. Det kan vara... Det är någon pryl där. Det här är någon pryl. Ska vi se. Nej, det är en sån här jag inte får ut. Jag får ändra håll här. Nu ska vi se. Då har vi i lucka nummer 24. Satt den fast. Kommer det? Alltså jag tror jag vet vad det här är. För jag känner igen paketet. Ja. Det är ett paket krok. Ja, men jag tror att de har tänkt liksom. Nu har vi fått alla de här betorna. Och vad saknar vi till alla våra inlinesbeten? Jo, vi saknar krokar. Så nu 24. Nu kan vi fiska. Nu har vi krok. Ja. Ja, men det här har varit en spännande historia. Det har varit mycket öppnande och jag har haft väldigt svårt att hinna med att filma, så jag tänker att nästa gång jag gör det här, då ska jag göra det här och filma allt på en dag och sen bara lägga upp dem. Men det är kul, det var roligt ändå. 24, tack så mycket Savage Gear. Nu ska jag rigga lite beten sen. Jag tänkte att jag lägger upp någon mer film sen med lite betesriggning, lite kring de här betena och grejerna jag fått. Stort tack, god jul.